I asylboendet i Arnemark har människor från en rad olika folkgrupper, religioner och kulturer placerats. Och det de asylsökande har mest gemensamt just nu är brist på sysselsättning. Ett faktum som oroar Rädda Barnens psykolog Soma Amin. Hon menar att sysslolösheten bäddar för problem. Enligt våra lagar så ska de ha ett lämpligt boende, de ska ha sysselsättning, de ska ha skolverksamhet oavsett om det är för en vecka eller tre månader de stannar i landet och de ska ha sjukvård. Det är mycket av det som saknas. De har inte ens sina grundläggande behov uppfyllda på det här stället. För de vuxna är situationen dubbelt påfrestande. Både osäkerhet om framtiden och sysslolöshet för sig själva och för barnen. خمسة أشخاص غرفة واحد يعني عندي ولدي الكبير عمره 14 سنة والصغير الثاني 11 سنة والأصغر 7 سنوات إحنا كلنا في غرفة واحدة وإحنا نبغى منهم إنه يعطونا بيت على الأقل حتى لو غرفتين وصالة ما نبغى أكثر نبغى مدارس لأطفالنا ونبغى مكان صحي وأكل صحي. Det är dessvärre en ur vårt perspektiv en ganska tråkig vardag som de har ur sysselsättningssynpunkt. För barnen så har rätt många frivilliga gjort alltså, de här insatser under de här 1,5-2 veckorna som har funnits på plats. Men i pipen för åtgärder så är tanken att köpa tjänsten av någon förskollärare eller fritidspedagog eller så som åker ut dit och har någon typ av aktivitet dagtid. När kommer det att ske? Till veckan så kommer vi att göra en översyn. Det är den här typen av verksamhet som många gånger bidrar till att främlingsfientlighet ökar. Eftersom man låter det gå så pass långt och bli aktuellt som en kaos- och krissituation som än en gång sammankopplas till flyktingar istället för att man ska se grundorsaken, nämligen samhällets brister i att ta sitt ansvar. Jag upplever det här lite som en tickande bomb som kan smälla när som helst.